Jag heter Irina Glasbalog och jag har dels designat den här workshop-serien och dels faciliterat den då tillsammans med Kalle. Vi inledde arbetet med Civilsamhällets forum för ansvarsfull AI hösten 2024 och har då under 6 stycken workshops arbetat med en arbetsgrupp bestående av 12 representanter från civilsamhället med syfte att ta fram riktlinjer och bästa praxis för hur civilsamhället kan förhålla sig till ansvarsfull AI. Vi har träffats totalt 6 gånger, varav 5 gånger varit digitalt och vi har under träffarna även haft vissa övningar och hemläxor där de deltagarna då har fått reflektera och bidra med input på olika delar av ansvarsfull AI. Jag har representerat Rädda Barnen i forumet och för oss har varit verkligen superviktigt att kunna vara med i de här diskussionerna kring ansvarsfull AI utifrån en rättighetsperspektiv och utifrån att vi har verkligen inser att vi har en väldigt viktig roll att kunna driva den här frågan, att representera vår målgrupp i alla fall, att engagera vår målgrupp. Sedan har träffarna då utgått från ett tematiskt ämne. Det kan handla om förklarbarhet, det kan handla om säkerhet, transparens och liknande. För att då skapa en allomfattande syn på just vad ansvarsfull AI innebär och hur dessa organisationer och civilsamhället i stort kan arbeta med frågan. I det här sammanhanget har vi kunnat dela erfarenheter, frågeställningar och allt möjligt med andra organisationer. Det har varit en väldigt bredd. Civilsamhället är ju stort och mångfacetterat. Det har gjort att de olika perspektiven som har kommit fram i det här forumet har varit väldigt hjälpsamma för oss. Och slutprodukten känns som att det är något som är mycket bättre än vad vi hade kunnat göra på egen hand. Några lärdomar är ju bara hur otroligt spännande och intressant det har varit bara att få höra allas olika perspektiv. Alltså det är så många olika slags organisationer med så många olika förutsättningar, olika behov och ja, det har varit jättespännande att få höra alla de här aktörerna som vi har workshopat med. Min ingång i det här är ju egentligen ett rättighetspolitiskt uppdrag att bilda opinion för att inte AI ska bidra till mer diskriminering i samhället, varken på individnivå eller på strukturell nivå. Men jag tycker mig ha fått gehör för att också diskutera etiken, AI-förordningen. Vad är då ansvarsfull AI? Många diskussioner runt om det som också har varit givande ut till vårt perspektiv, om man säger så. Vill vi att AI ska vara någonting gott eller någonting som ska kunna skada andra? Och kärnan i mänskliga rättigheter är ju att inte skada andra. AI finns överallt nu för tiden. Vi måste tänka in på vår roll, vilka delar av samhället representerar vi. Civilsamhällsorganisationer rent historiskt har haft en superviktig roll att kunna förändra, att kunna bidra till systemförändring för allas bästa, om man tänker så. På samma sätt behöver vi komma in i det här samtalet kring AI, men samtidigt har vi också diskuterat kring hur AI kan hjälpa oss igen att gå tillbaka till vår sakfråga, till vår ändamål och kunna ha den här möjligheten att kunna bygga på nytt, att kunna vara innovatörer för samhällets bästa. Så vi har då bjudit in och format den här arbetsgruppen. Vi har då hållit mötena, vi har styrt innehållet i workshopsen. Men alla tankar, alla slutsatser har varit deltagarnas egna. Och just de praktiska råden eller riktlinjerna kring hur vi kan tänka och hur vi kan göra för att göra det på ett bra och ansvarsfullt sätt. Det har varit väldigt värdefullt och det tror jag är det som jag kommer ha störst nytta av framåt. Där vi står nu är att vi har en verktygslåda som har mycket bra innehåll, väldigt bra tankar och är väl förankrad i de här organisationerna och den expertisen som deltagarna representerar. Jag gillar också att vi har haft möjlighet att kunna jobba med någonting som är konkret och praktiskt, någonting som vi kan presentera till andra och att andra kan börja testa, börja använda, iterera framöver. Jag är ganska förtjust att vi har den här kontinuerligt lärande i det som vi gör. Istället för att kanske komma med ett fast dokument som alla ska läsa. Så det här blir mycket mer hands-on
en verktygslåda verkligen som jag hoppas att alla kan använda och hjälpa till att det ska bli bättre framöver. Och jag hoppas verkligen att det här kommer skapa jättemycket värde för alla möjliga slags organisationer inom civilsamhället, både stora och små. Det är i alla fall förhoppningen. Den här verktygslådan då som vi har tagit fram här tillsammans, det här är ju bara startpunkten. I den bästa av världar så kommer ju andra organisationer också hoppa på det här och hjälpa till att vidareutveckla den och driva den framåt. För det här är ju inte någonting statiskt som liksom är färdigt här och nu. Det funkar inte så. Tekniken förändras, saker förändras. Det är någonting som faktiskt behöver fortsätta utvecklas. Jag hoppas verkligen att det här blir lite av ett wake-up call för många andra organisationer. Att faktiskt också joina nu i den här debatten, joina i konversationen och bidra. Så att vi tillsammans kan skapa någonting som alla sen får ta del av. Det hade ju varit helt fantastiskt ifall man skapar någonting som ger värde för väldigt många. För att på så sätt så samlar vi ju resurserna så att alla inte behöver springa på samma boll. Det här är en verktygslåda som gör det lättare att titta på viktiga saker när det kommer till utvecklingen och bygga en trygghet i organisationen i vad man kan, vill och bör göra när det kommer till AI.